välkomna till en sprillast ny video här på kanalen. Idag ska jag kolla på genrepet på Melodifestivalen. Och det ska ni få vara med på. De skrattade åt oss för att du bloggade. Nu är du faktiskt ansvarig för att jag blir mobbad. Fast jag skulle inte säga att de skrattade åt dig. Thinking about the way we were, it takes me to another place. Because och kör upp Sveriges största allsångskaraoke här på skärmarna inne i denna mäktiga arena. Och då får man gärna lov att sjunga med om man är sugen på det. Och det här är nutids nostalgi, det börjar om 3, 2, 1, varsågod! Att ni skrattar åt allt som är roligt och för säkerhets skull skrattar åt allt som ni tror ska vara roligt. Men det låter superbra. Ja, det låter superbra. Vi kommer också göra en väldigt fin mellanakt, eller hur? La la la, la la la, la la la, West Virginia. Tävlingen av Melodifestivalen 2019! Ja! Hej Linköping! Äntligen är vi här! Oh, wow, vilken fantastisk känsla att komma tillbaka. Finalen närmar sig nu med stormsteg och det är snart dags för oss att få dela ut sångfågeln. Och hoppas jag får den. Nej, alltså programledare kan ju inte få den utan det är ju artisternas möjlighet att vinna den. Men Erik har ju en sån. Fast jag har ju, eller... Vet du vad? Nästa år. Det blir jättebra. Melodi nummer 1. Stormbringer. Pagan Fury. Nästa artist heter Anton Harman. Han är 20 år gammal. Ja, snyggt. Och kommer från Västerås. Yes, Anton slog igenom på YouTube. Oh my. Inte fattar det som du och jag. För vi behövde inga ord när du låg nära mig. Som skit i alla andra. So deep, it can't be real. I can't hold back, I'm shouting out in the night. I'm a ghost surviving the light. I can't breathe when you're how you been?
det första bidraget som går direkt till final är... Melodi nummer 3, Torn, Melissa Ajax! Sådär, nu börjar videon närma sig sitt slut, ja. Och jag ska faktiskt nu ta och visa er de här bilderna som som jag har tagit på chatten mellan mig och Jan Lundvik. Så att ni får se att jag skriver med honom på DM, Instagram DM faktiskt. Här klipper jag in bilderna nu då. Japp, där såg ni helt enkelt bilderna. I alla fall, nu tar jag och avslutar den här vloggen. Om ni tyckte om den, likea, prenumerera där nere. Kommentera något snällt. Den som skriver det snällaste där nere i kommentarerna kommer jag att fästa, så... Ja. Och jag kommer länka den i nästa video faktiskt. Det blir på måndag. Ska jag försöka släppa nästa video, jag vill inte lova någon tid. Men det kommer vara en mellovideo. I alla fall, ha det bra, hej då!